Lego, jag är så imponerad av vad det danska leksaksföretaget har ställt till mig genom alla tider. Jag, när jag var liten så var det min absoluta favoritleksak tillsammans möjligtvis med Meccano och den lille hemkemisten. Men det här med att, att få lov att bygga och skapa och utifrån enkla klossar, kunna bygga nästan vilken värld som helst. Det var ju fantastiskt. Och Lego har fortsatt att utvecklas. Det som är så häftigt, hur de hela tiden lyckas hålla sig relevanta och med sin kärna fortfarande i byggandet och upptäckarglädjen och att föda fantasin så lyckas de hela tiden skapa nya produkter och knuffa det framåt. Och det är ju ett av skälen till att, att Lego har en sån otroligt stark fanbase som man har. Det finns ju något som heter Adult fans of Lego. AFOL och Teen Fans of Lego, TFOL, som är superaktiva. Till exempel på Reddit kan man se dem varje gång. Och Lego tar jättemycket intryck av det som händer där. Och 1999 så släppte ju Lego Mindstorms som förmodligen har introducerat väldigt, väldigt, många unga forskare och vetenskapsmän till robotiken och automatiseringen. Alltså när man bäddade in elektroniska och elektronikkomponenter i Lego-byggandet och man hade processorer, du kunde bygga robotar, du kunde programmera elementen. Och, och Man gjorde det här i samarbete med MIT och det är ju fantastiskt briljant smart att göra det på det viset. Och idag kan man väl säga att Mindstorms finns ju fortfarande och är väl inne på sin Evolution 3, tror jag den senaste modellen är. Och Det, det känns lite grann som den platsen dit gamla elektronikkomponenter går innan de dör. För det är fortfarande väldigt enkla prylar. Men det gör ingenting. För det är ju det som är, hela kit, hela grejen med Lego är just att det ska vara enkla beståndsdelar som du skapar någonting magiskt av. Och Det där är också väldigt tydligt om man tittar på de, de LEGO-initiativ som inte har lyckats så bra. 2014 till exempel så skapade man ju ett kit som man kallade för Lego Fusion som handlar om att du med artificiell eller augmenterad verklighet, AR och VR, skulle bygga ihop den fysiska världen med den digitala världen. Och du skulle köpa speciella paket och så, och så skulle du, och lite, lite grann samma sak är det med, med Lego Dimensions som man lanserade så sent som 2015 men som, om jag har förstått det rätt, man i princip lägger ner nu och inte utvecklar vidare. Som var avancerade dataspel. Alltså man till steget hela vägen över till dataspel egentligen. Och även om det fortfarande fanns fysiska komponenter så var de lite underordnade för allt det här stora och flashiga och häftiga som, som Dimensions utgjorde. Men nu släpper man alltså snart för, för Apple enbart, för iOS. Och då krävs iOS 11 och en modern iPhone för att det här ska fungera. Och det är för att det jackar i Apples AR-kit. Jag ska komma tillbaka till det. Jag måste bara berätta vad det är man släpper först. AR Studios heter det. Det är alltså en gratis applikation som du laddar ner och som du sen använder ungefär som Pokémon Go. Alltså du, du tittar igenom den på då existerande Lego-produkter. Så det är Legos polisstationer, och, och hela Ninja Go-kittet som är en speciell serie inom Lego och Som från början är byggd bara för och konstruerad för att du bara ska bygga och skapa och leka precis som du gjorde med vanliga Lego. Men nu genom att du adderar den här gratisappen och tittar igenom den på din produkt så så kan det liksom börja brinna och det kommer brandbilar ifrån brandstationen. Eller det kan komma en, en elsprutande drake över din polisstation eller i, din, i ditt Ninja Go-kit och så måste, måste brandstationen komma ut och släcka det Är du med? Alltså, det är fortfarande exakt samma gamla traditionella Lego som det, som det har varit sedan, ja, urminnes tider. Men man adderar ett nytt lager. Alltså precis som att Pokémon Go var exakt samma verklighet som du alltid har levt i men man adderade ett lager på den verkligheten. Och precis som Pokémon Go så är ju då alltså AR Studio, den nya Lego AR Studio, den är gratis. Kostar ingenting att ladda ner. Det finns inte ens några in-app purchases eller, eller några prenumerationsmodeller utan det är helt gratis. En add-on bara till ditt existerande Lego. Och Det här kan man ju göra då för att Dels så bygger ju Legos affärsmodell fortfarande på att sälja Lego-klossar och, och det här understödjer den här affärsmodellen. Men också då för, och nu är vi tillbaka till det här att det bara finns för iPhone. Man bygger det här på Apples AR-kit. Och AR-kit är en, en del av Apples iOS 11. Som på ett speciellt sätt nu använder processorerna och kamerorna och kapaciteten och, och ger dig inspelningsfunktioner och ger dig just den här AR-kapaciteten inbyggt i systemet. Så att Lego behöver inte göra jättemycket utveckling. Man behöver liksom inte bygga hela det här komplexa AR-maskineriet och sånt. Utan man jackar in i det som, det som Apple redan har levererat. Och det här är så fräckt och det här är så spännande. För det betyder ju att, precis som Ikea gjorde när de jackade in sin app i, i Apples AR-kit. Att vi kan höja utvecklingstempot, vi kan sänka kostnaderna för att utveckla de här produkterna och vi kan se en, en riktigt här här, eh, lavin av applikationer som kan komma på plats och bygga ihop den fysiska världen och den digitala världen med hjälp av ARKit i Apples iPhone. Och det här, jag var imponerad av det Ikea gjorde och jag tror vi har pratat om det. Men det här är så briljant. Jag tror det här kommer att bli en megasuccé för Lego. Så det håller vi ögonen på.